Hej allihopa och välkommen till en ny video här på Tarva Gård. Idag ska vi prata el och närmare bestämt hur vi kan spara på elen. Vi tänker oss att den här grejen med att spara el, det är en väldigt omfattande del och väldigt aktuellt just nu. Därför blir det så att vi kommer nog att dela in det här i lite korta olika delar, så att det blir nästan som en serie. Och den här första delen, den kommer att handla om just det som är viktigast när det gäller att spara el. Just medvetenheten. Vi kommer i den här videon att gå in på lite praktiska exempel på hur du kan spara el. Men det jag vill prata om först, det är ju just det här med medvetenhet. Och att bli medveten om vad är det egentligen som förbrukar väldigt mycket el i ditt hushåll, på din gård eller i ditt hem. Och det här går ju att ta reda på genom att till exempel kolla vad just en hushållsmaskin eller en apparat innehåller för watt. Och sen kan man gå ut på internet och det finns ju såna här kalkylatorer för just wattomräkning och hur mycket den kommer att kosta per år, den här maskinen. Och det är många gånger man sitter där och så läser man på en kartong eller när man köper en vara och så inser man att oh shit, den gör av med väldigt mycket watt. Och så har man liksom inte tänkt på det tidigare. Så att liksom i den tid vi är i nu med elkris och allt vad det innebär, så våga analysera. Det är mitt tips till er. Ja, och jag tänker så här att jag länkar nedan i beskrivningen här den plattform vi använder för att räkna ut årskostnader på vissa maskiner. För det är ju precis det här med medvetenhet. Det handlar ju om precis det här att faktiskt ta reda på saker och ting och liksom skapa sig en medvetenhet. Vad är det som drar i hushållet? Så nu tänker jag gå in på lite praktiska exempel och jag har faktiskt ett exempel alldeles här bredvid mig som jag ska börja prata om nu. Ja! Tips nummer ett då, det är ju det här med LED-lampor. Det har ju länge varit en het diskussion och det är ju ingen hemlighet att sen LED-lamporna kommit så har vi ju sparat extremt mycket ström. Jag har läst en del om det här och hört väldigt många experter om det och vi pratar alltså ända upp till 80% besparing på att byta från glödlampan till LED-lampan. Och den här lampan jag har ovanför mig här är ju ett praktiskt exempel här på gården. Vi har bott här snart i 2 år. Och det var faktiskt förra veckan jag kom på att oj, där uppe sitter det nog inte en LED-lampa. Och då visade det sig att när jag klättrade upp dit och skulle kolla, då sitter det en sån här gammal hederlig glödlampa på närmare bestämt 150 watt. Den kostnaden vart inte rolig när jag började räkna ut. Men jag har som inte tänkt på det. Man har gått här på gården och gått förbi den hur mycket som helst. Men inte reflekterat. Shit, den där borde jag ju verkligen byta ut om något. Så nu sitter det en LED-lampa. 100 som motsvarar 100 watts ljus. Så att, nu hoppas vi att vi ska kunna spara lite pengar på det här. Ja men då har vi tagit oss in i bostadshuset här på gården. Och det finns en annan onödig grej när det gäller det här med elen och sånt som drar iväg. Även om vi har LED-lampor nu och jag pushar för att man ska byta till LED-lampor, så är ju det här också med onödig förbrukning. Många bäckar små. Nej men ni vet ju själv, hur ofta glömmer man inte en lampa tänd? Eller att man helt enkelt tänker att ja, men jag ska gå tillbaka hit om en stund och så blir den stunden i 2-3 timmar. Så att släcka lampan när man lämnar ett rum, det är ingen dum idé alls. Ladda mobiltelefoner eller andra elektriska saker är någonting vi gör väldigt mycket i hushållet idag. Och de flesta, de har ju ofta sin laddare antingen direkt i uttaget på väggen eller i en sån här grendosa. Och det som händer då är att mycket av de här sakerna, de här laddarna, de står på standby hela dagarna. Vi har faktiskt märkt en sak på gården och det är ju att investera i en sån här grendosa med knapp gör att vi på morgonen när vi kliver upp, vi trycker faktiskt av dosan. Ja, nu gick han på bara för det. Men vi trycker faktiskt av dosan innan vi går till jobbet. Vilket gör ju att inga laddare eller någonting sånt där står på standby-läge. Och standby har vi ju även på tv, mikrovågsugn med klockor och allt möjligt liksom. Så det är mycket grejer som går på standby hela dagarna. Men kan man då använda sig av en sån här så anser jag och tror att man skulle kunna spara väldigt mycket.
Och det bästa av allt, det är ju om man kan undvika att ladda sin telefon på natten. Dels är det ju inte bra att ha grejer på laddning när man ligger och sover, i och med att det är oftast väldigt stor brandrisk. Men sen är det ju det att oftast så kanske du går och lägger dig då vid 9 och så behöver bara telefonen ladda fram till 11. Och så har du somnat och så sover du kanske fram till 8 dagen efter. Och då står ju din telefonladdare på typ 8 timmar helt i onödan. Så att försöka ladda dagtid är väl egentligen ett sista tips jag har till er. Men sen är det ju så att din telefon, den mår också mycket mycket bättre av att inte stå och laddas. När den är fullladdad, då ska den tas ur uttaget. Så att nytta med nöje, eller vad man säger, det kommer spara på din telefon oavsett. Detta var dagens video. Och i nästa del vi har tänkt att göra i den här serien så tänker vi prata kök och hur du kan spara el i köket. Vill du ha mer av den här typen av videos så tycker jag verkligen att du ska tumma upp och prenumerera på den här kanalen. Skriv gärna en kommentar här nedan. Hur sparar du el? Det hade vi också jättegärna vilja veta. Så skriv och kommentera. Vi kommer att ses i en liknande video framöver eller i någon annan video. Så länge säger jag må bäst och ha det bra. Så ses vi. Hej då!